Vart är vi på väg? 10 poäng. I denna stad hjälper man människor med musik. Och på tal om hjälp, det hjälper att ha Zlatan i laget. West Brom Man U, 2. 8 poäng. Här föddes en varg som kunde laga mat. Nordöstra England mot södra Wales, 1. 6 poäng. En av Sveriges kändaste svampar står i denna stad. I veckans avsnitt besöker vi en riktig gnällstad. Jag lussar runt, snicksnackar med folket och nybakade killefax förstås. Hallå där! Det lackar mot jul, vilket betyder den mest hektiska tiden inom den engelska fotbollen. Vi har begett oss till Sveriges 6:e stad för att få hjälp med veckans kupong. Nu lussar vi! Lusselelle, lusselelle, 11 matcher före kryss. Lusselelle, lusselelle, 11 matcher före kryss. Stoke Leicester, mycket intressant match. Två lag som är på gång, men Leicester, mästarna, har vaknat nu och kan enbart koncentrera sig på ligan. 2 på Britannia. Sunderland Watford, här är det ju lätt att bli carried away och satsa på Watford. Men jag tror att Moyes och Sunderland har någonting på gång. Hemmaplan avgör, 1. Nu när vi ändå är här så kan vi ju höra med folket om de har några tips att ge oss. Nu går vi, 1, kryss 2. Vi har en morgon match på kupongen nästa vecka, West Ham Hall. Vad tror ni det går i den matchen? Birmingham mot Brighton, vad tror vi om den matchen? Jag har ingen aning. Nej, jag har inga bra tips faktiskt. Inte jag heller, ledsen. Birmingham Brighton, jag vill ha ett svar! Hall kommer att vinna. Birmingham Brighton, tror du Hall vinner? Ja. Är du inte klok? Jag tror på 2. Som jag ska göra sånt, för det kommer ut så ovärdiga saker. Kan vi ta en 2? Ah, Birmingham. Ah, jag tror på Brighton. Ah. Kan vi ta en 2, tror du? 2-0. Birmingham. Ja, varför inte? Ett lika. Ja, va? Det blir som det blir. Vi är samtliga överens här på gågatan i Örebro. Det blir en 1. Det blir en 2. Hallå Zacharias, hoppas allt är bra. Här ska du få en alldeles speciell specialhälsning. Bristol City Preston, det kommer att bli en 1. Lycka till på lördag Zacharias, hej hej. Rafa, Burton mot Newcastle. Newcastle tror jag. Det handlar om Burton mot Newcastle, vilka tror du vinner? Jag inte bara tror, vi ganska säkra. Ja, jag tror det. Newcastle. Ja, hon säger inte bara 2, hon säger berg 2, hon säger kupongens säkraste 2. Här står jag, självfallet, i fontänen på Stortorget i Örebro. Jag står här utanför den berömda svampen. Här har vi en helt vanlig Örebrofamilj som passerar på väg mot sin ICA-butik. Vi har mötet mellan Cardiff och Barnsley, Marimats kryss. Fulham Derby, också Marimats 1. Titta här! Jag står utanför slottet i Örebro. Leeds mot Brentford. Det blir en bergetta på Ellen Road. Leeds hemmaborg. Apropå hemmaborg. Nu står jag här utanför Bern Arena där Örebro Sportklubb spelar sina hemmamatcher. Ja, det är det. Man får skärpa sig lite så att det blir för många omtagningar. Nottingham Forest möter Wolverhampton. Nottingham Forest spelar på City Ground och besegrar Wolverhampton 1. Och nu står jag här där allting händer. Och för första gången sedan vi började med stryktipsfilmerna så spelar Ipswich i match 13. Och hur gör jag då? Jo, alltid kryss i match 13. Men jag godkänner en gardering 2. Förra helgen kom Watford till spel med en startelva innehållande 11 olika nationaliteter. Internationellt, så att det förslår. Förra helgen var också första helgen, omgången, den här säsongen som inte innehöll en enda bortaseger. Inte en enda 2 i Premier League. Bara 1 och kryss. Nej, det där var inte bra. Nu börjar jag bli till mig själv. Lugn.
José Mourinho har förlorat 3 av sina 16 inledande Premier League-matcher som manager för Manchester United. Det dröjde till match 68 innan han förlorade sin 4:e match under tiden i Chelsea. Stryktipsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Ni kan gå nu, Anker. Hej, hej.